Handbollskanalen Play. VM-special. I samarbete med ATG och Mizuno. Ja, men då hälsar vi välkomna till Handbollskanalens VM-magasin. Jag heter Ola Selby. Som ni ser här så är Linnea Torstensson tillbaka. Linnea, hur är läget? Hur har ni det i Rumänien? Nej, det är bra. Det är inte så kallt och ingen snö. Så att, och Sverige håller sig kvar, så det känns bra. Ja, ja, men det är bra. Jo, här är det ju, nu bor jag i Malmö, men här är det ju, vi är lyckliga om vi får en snöflinga. Så att, nu har vi fått några fler åtminstone. Men jag tänker att vi ska givetvis prata Norge. Vi ska givetvis prata Rumänien. Men först så vill jag gratulera den senaste vinnaren här i Handbollskanalen som i Sunus tävling på Instagram. Det var då Ricky Langraff som gissade rätt på att Olivia Mellegård skulle bli sista målskytt mot Norge, vilket hon ju blev på ett ganska uppmärksammat sätt. Och därför har Ricky då vunnit ett par valfria skor från Missunus. Så stort grattis till Ricky. Sådär, då var det avklarat. Då tar vi lite Norge då. Och Sveriges prestation mot Norge, Linnea, vad säger du om den? Enorm. Riktigt bra presterat. De stämplade in direkt och visade att de inte täckte släppa iväg den här matchen utan att Norge skulle få betala dyrt. Så det var kanon. Om man tittar historiskt perspektiv, det är inte jätteofta Sverige gör såna här, den här, det blir ingen seger, men gör den här typen av resultat mot Norge på mästerskap. Va? Hur värderar man den här prestationen historiskt? Nej, historiskt så tror jag det, alltså om det inte är den bästa så är det ju topp, den är på pallen prestationen, alltså som ett svenskt landslag har gjort, inte bara mot Norge utan så här bra match liksom. Mm. Ja, nej, men det tror jag många skriver under på. En grej som jag tror en del av oss reagerar på är just, ja, men den här vinnarskallarna som verkar finnas. Du var ju känd för det liksom, din vinnarskalle, den där mörka blicken kunde dyka upp då och då när det behövdes. Det känns som att det här laget har något liknande. De är lite mer förbannade kanske än vad, ja, de senaste upplagorna. Jag gillar ju en spelare som Jemina Roberts. Alltså hon har ju den blicken jämt. Hon är ju sur och irriterad och hela tiden. Och så tycker jag. Alltså jag själv var ju en sån spelare. Så jag gillar ju då förstås sådana spelare också. Mm. Det är flera som har det. Men speciellt på Roberts eller Jammer så tycker man det. Man såg ju en gång, när man ser att de har taktik och går på deras svagaste försvarsspelare, så har Nora Mörk hamnat återigen på höger två och jag tror det är Strömberg, Lindqvist vill studsa ner och liksom börja om och styra upp, vilket också är bra, men Jammer bara står och med båda händerna liksom, precis som hon är på Nanna i B-hallen och spelar, så får hon väl bollen och så gör hon Mörk och så gör hon just förstås mål och så springer hon hem liksom. Ja, men precis. Det är sånt tycker jag verkligen speglar hur det här laget är liksom. Ja. Och hur de spelade och uppträdde igår. Ja, men verkligen. En annan sak som du har diskuterat om, och Thomas Axner och hela ledarstaben har ju fått välförtjänta hyllningar för coachningen. Men hur mycket betyder coachningen i sådana här match? Det är ändå upp till spelarna att gå in och prestera också. Ja, precis. Men oerhört, alltså, det är väl många som kan sitta framför tvn och säga att nu ska man göra så här och det här har fungerat och i slutet av första halvlek spelar de så här. Men alltså, det är inte att vara en coach, det är inte att vara en ledare. Det är att vara en Svensson i soffan, som vi alla är. Utan det är ju att bygga upp det här förtroendet mot spelargruppen och också spelargruppen mot tränaren. Och verkligen få dem att göra som man säger, men också att lyckas. Och lyckas på högsta nivån, inte bara lyckas mot Tjeckien, liksom, utan lyckas mot Norge. Det är också, tycker jag, den största delen av ett ledarskap. Det ser man ju verkligen hur de mår, utan det kan vara samma spelare inte bara i svenska landslaget utan generellt. Kommer de ut i klubbarna eller om det tvärtom kommer till landslag och inte kan alls prestera, så har de en jättefin säsong i klubblaget, men då är det miljön och coachen kanske inte är riktigt där. Alltså det finns många parametrar där, men så viktig är coachen. Precis. Ja. Du nämnde Karin Strömberg här. Det är väl en som har fått lite kritik efter matchen mot Norge, att hon var lite passiv och sådär. Samtidigt pratar Axner om hennes lugn och betydelse av den. Vad ser du i Strömberg som gör att hon är en så här viktig del av det här laget trots allt? Nej, men hon har ju varit med sedan Axner kom. Navet har ju snurrat åt Strömberg. Hon har dragit tungt last både fram och tillbaka. Och det är ju precis hennes lugn. Och sen kan man ju, det är så lätt att peta nu, tappa om bollen eller tappa någon man. Och så hakar man upp sig på en spelare så ser man inte att Roberts också har bränt eller en
kantspelare inte tar rätt beslut. Det är så lätt att peka på den som är i mitten och gör och klarar sig misstagen. Men det är ju också där, hon har ju verkligen det här lugnet och sprider det i laget. Hon är ju lagkapten för en anledning också. Så att, jag tror hon är oerhört viktig pjäs i det här. Även fast igår så då tycker man då, om man kollar på de prestationsparametrar som gäller precis på plan, att de inte var i topp. Liksom. Så det finns ju många andra saker som hon bidrar med, som Max Nier påpekar. Ja, men exakt. Ja, men Norge är all ära. Vi får väl ändå blicka lite framåt. Nu har vi ju ett Rumänien som väntar här. Det är ett lag du har bra koll på. De är avsågade, ingen Iago. Blir det enkel seger för Sverige, eller vad tror du? Enkel blir det ju inte, utan Rumänien har ju börjat bygga nu här utan Iago, och Adi Vasile som är tränare här i CSM i Bukarest har ju försökt bygga något lite mera lagbygga. Då tycker jag de visar mot Holland framförallt att de har tagit lite steg här. Men sen gäller det att följa upp det. Det är ju svårt när man är ett lite sämre lag, när man har gjort en topprestation, att man ska följa upp det och inte ramla tillbaka, i alla fall inte ramla så långt ner. Och det är det jobbet de måste göra i Rumänien när de möter Sverige. Men, men man ser ju utan Iago att det är flera spelare som bidrar. Inte bara alla står och tittar på vad hon ska göra. Så det är ju kul att se. Och att hon försöker spela försvarsspel, även fast de kanske taktiskt inte är de mest slipade laget, så finns ju viljan där nu, och utan viljan kan man inte ens börja spela försvarsspel. Nej, men exakt. Och de blir kanske lite mer svårlästa då när det inte är en Iago som alla lag har fokuserat på i hur många år som helst. Men, precis. Men då trummar maskinen Sverige in, så det ska inte vara något problem. Nej, du tror inte det finns någon risk att Sverige, ja, men att de tar det lite för lätt på den här uppgiften, eller? Nej, utan alltså, det snackar ju säkert om att segern eller oavgjort, det kändes som en seger. Det oavgjort resultatet är ju ingenting om vi inte vinner mot Rumänien. Det kommer ju inpräntas nu, och det kommer ju alla spelare med sig, vilket de vet. Och sen är det såklart att anspänningen, och alltså den kommer ju vara lite annorlunda mot vad det är mot måste-måste-matchen. Det är ju fortfarande en måste-match med Rumänien, men de vet ju att de är det bättre laget. Men kanske blir lite svängigare match, att vi vinner, åker iväg med några mål och sen äter Rumänien tillbaka. Men jag säger, det kommer inte vara något problem. Nej, det låter tryggt. Snacket i Rumänien då kring det här laget. Vad har de för förväntningar där? Utan Iago så vet de ju att det är svårt. Men de var ju inte helt nöjda med att när de ser de andra europeiska nationerna vinner med så mycket och så klart tidigt i matchen. De hade ju lite problem mot vissa icke-europeiska nationer i början, liksom, att de ledde inte med 15 i första halvlek, kanske ledde med, du vet, 4. Men så vann de med ganska mycket till slut ändå, att det tycker de inte är så, det vet de inte liksom, varför gör inte vi som de andra. De är lite kvar i att vi är på medaljplats jämt i mästerskap. Okay. Men du, om vi tar en titt på oddsen här hos ATG, så är Sverige ju minst sagt storfavoriter. 1,07 gånger pengarna då vid svensk seger. Den så kallade handikapplinan då ligger på 7,5 då, vilket lite förenklat man kan säga att Sverige är 7,5 mål bättre än Rumänien. Tror du det är en rimlig måldifferens? Vågar du dig på att tippa ett slutresultat kanske? Nej, jag tror att det är en rimlig måldifferens. Det tror jag absolut. Sverige är så pass mycket bättre. Det är upp till dem själva, och till slut så tror jag också det kommer rinna iväg. Sen vet man inte hur mycket de sparar på spelare, om det är så att det är klart kanske, alltså en bit innan andra halvväg, så kanske det inte blir 7,5, men det jag tror att Sverige kommer vinna med 10 bollar. Så jag kan väl gissa på att vi har ju några kantspringare där som är sugna på kontra, så då är vi och snabba målvakter, och jag tror vi kommer göra lite mål, så kanske vi kommer mäkta med över 30 mål, tror jag i alla fall. Så kanske 30-23 då. Ja, men det är väl ett bra. Då blir det under. Då spelar vi under 7,5 då. Just det. Blir det kvartsfinal för Sverige, så väntar ju då ryska förbundslaget eller Frankrike. Har du något motstånd du hellre ser för svensk del? Ja, jag ser väl här det ryska förbundet. Ja, de har väl inte jättemycket struktur. Det är mycket fart, och de springer ju mycket. De springer. Det hänger ju mycket på deras höger och vänster nia där, som ska göra det för dem. Mer organiserat och tufft. Frankrike, jag tror inte de är mätta efter OS. Så, nej, jag ser ju hellre Ryssland då, som jag vill säga lite lättare, än Frankrike i en kvartsfinal. Men jag tror Sverige
vinner över Frankrike också. Nu har jag tippade ju innan, då tippade jag att Sverige ska åka ut mot Frankrike. Men jag får väl ändra mig, så att jag tror ju, vare sig det blir Frankrike eller Ryssland, så tror jag Sverige vinner. Men oerhört tufft mot Frankrike tror jag det blir. Ja, ja. Nej, men vi får väl se. Först är det Rumänien och sen är det lite resultat som inte ska gå emot Sverige där också. Men det ser ju onekligen bra ut åtminstone. Yes. Det var allt vi hade idag här från VM-magasinet på Handbollskanalen. Vill påminna här på slutet om att kom ihåg att göra som Ricky, gå in och följ Missuno Sverige på Instagram, rösta på Sveriges sista målskytt mot, eller gissa på Sveriges sista målskytt mot Rumänien, så har ni chans att vinna på valfria skor. Då säger vi stort tack till Linnea Torstensson, tack för att du ställer upp med din tid, och ha det så bra framöver, så hörs vi. Ja, hej då.